Kör vi på jul. Ja, nu är det natten till lördag. Och ja, innan jag ligger mig och ska försöka sova, så tänkte jag ta och informera er lite grann om vad jag har haft för mig nu under fredagen. Och några autografer fick jag tyvärr inte denna fredag, men ja, jag var inne på, det finns ju en loppis här inne i stan. Jag har nämnt det förut på gånger, tror jag, och Nöt och Nytt tror jag den heter. Jag hittade en fotodom där som kostade 10 kronor. Jag har köpt ramar där förut som har varit i bra skick. Jag har ramat i... Jag har visat det förut i någon video, tror jag. Men jag har ju en signerad bild på Andrea Bocelli som jag fick för ett par år sedan. Och ramen som jag har den bilden i, den är ju från det här stället. Men nu har jag ramat in en autograf som jag fick för jättelänge sedan. Den här autografen fick jag, och det var i många år, åtskilliga år innan jag började samla autografer på allvar, så att säga. Och det är från en känd amerikansk skådis. Han blev bland annat varit med i Buffy, Vampyrdödaren tror jag den heter, den där tv-serien som var populär då på den tiden. Är den fortfarande kanske, men så. Sen har de varit med i Jag vet vad du gjorde förra sommaren med mera. Och här är hon, Sarah Michelle Gellar. Vilken adress jag skrev till för att få henne satt i dag, det kommer jag faktiskt inte ens ihåg. Men jag tror jag var typ 13 eller 14 när jag skrev till henne. Och så fick jag den här signerade bilden med posten sen efter ett tag. Och hon har skrivit en hälsning här som ni ser. Best of everything. Ja, Sarah Michelle Gellar. Tyvärr så finns det ju ingen uggla eller vad det heter som man kan hänga upp den, tyvärr. Men det skulle ju vilja hänga upp den på väggen, men det finns ju så här stöd i alla fall, så när vi har den stående någonstans. När det gäller den här med psalmboken, den har jag faktiskt läst upp nu, och det var kul. Och det tog en ganska lång tid att läsa ut den, men det var värt det faktiskt. Jag vet att det här egentligen inte är en sån här bok som man ska läsa från perm till perm som jag gjorde nu, utan det är ju, det här är jag egentligen avsedd för att användas under gudstjänster och andakt med mera. Men det var ett kul projekt där att läsa den här. Och jag har ju som mål att läsa lite mer kristen litteratur det här året. Jag kommer ju att läsa annat också. Kommer jag göra. Men jag har valt att fortsätta lite grann nu med religion-temat nu. Och
Det är ingen bibel jag läser och ingen sandbok heller, utan det är en självbiografi som jag har börjat läsa nu. Och det handlar om en sekt, en sån här religiös sekt som de flesta säkert har hört talas om. Från början så kallade de sig för Guds barn, tror jag det var. Men nu är de mer kända som familjen. Och de är ju ganska kända, som ni kanske vet. Den här boken i alla fall som jag håller på att läsa, är det Born into the Children of God heter den, skriven av Natasha Tormey. Om det är Natasha som syns för vild på omslaget vet jag inte, men jag gissar att det är det, men ja. I alla fall. Jag har bara läst första kapitlet där hon berättar lite grann om hur Natasha berättar lite grann nu om först om hur hur hennes föräldrar träffades och hur de gick med i, hur de kom in i sekten och sådär. Jag har inte läst så många sidor än, det är väl 10 sidor typ som jag läst. Man är ju inte bilda sin uppfattning av det lilla, men jag tycker det verkar vara intressant i alla fall, så det, jag ska fortsätta läsa den där. Så får man väl hoppas att det fortsätter vara intressant, men gissar jag för nu också. Nu är det lördag kväll och jag har precis fixat lite käk här. Nu ska vi se, jag tänkte ihop hamburgare. Hur ser de ut, hamburgarna? Det är, ja, det är lite gött och blandat på det. Chili flakes, det är gött. Och sen är det jalapeno dressing, lök och sallad. Det är inte dumt. Ja. Och sen ska jag ha lite dricka här, men jag har en Power King här, en halv liter Power King som jag ska dricka nu till morgon i middagen här. Ja, nu har jag precis duschat och nu håller jag på att ska fixa en kopp te här, tänkte jag. Jag gör på det här sättet, jag fyller lite en mugg med vatten och så värmer jag det i mikron. Jag kör ju med tepåsar så det funkar ju bra. Russian öl grejer det jag ska dricka, det är mitt favoritte faktiskt. Det är supergött. Så det, för er som inte har testat det så kan jag rekommendera. För det är ju skillnaden mellan det här och vanlig ölgrej, det är att de har lagt till lite citronsmak på det här och det är ju inte dumt. Ja, nu är det varmt här i vattnet här, så jag får öppna. Ja. Då tar vi te på så här. Ska vi se. Sitter det fast tejpat lite. Nu så. Jag fick i påsen där i vattnet. Så jag får dra i ett par minuter så
Det är bara att dricka sen. Hihi. Hihi. Chip. Ta jag med det här. Ja. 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 Nu luktar gött. Ja, ställer. Så. Okej. Ja. Ska jag ta och lyssna på någon skiva hemma, tänkte jag. Tänkte jag lyssna på den här med Lars Samuelssons Dance Party. Med lite gamla goa låtar där, som ni ser. Så skulle jag. Så. Vi sitter på. Så. Så att jag är på sidan. Det var sida B, så det den sidan. Ja. Ska vi ta och lyssna på den. Ja. Oj. Ja, yeah, men nu har jag hållit på med datorn i stunden och har laddat upp här med lite chips och har jag lite läsk här med Vasa Fizzy Neo. Så jag har laddat upp med ett par filmer här också, så det blir rätt så. Så ses vi igen i nästa video. Hej på er.